Ge mig the flower, ge mig the flower, ge mig the flower, ge mig Behöver du the flower. blommor? Va? Behöver du blomster? Ja. Han kommer slå mig. Hur? Nej. Du får inte bli skadad nu tills... Du kan inte skylla på lagg, det är ju du som hostar. Men en bugg i så fall. För han var väldigt långt bort och så slog han bara rakt ut. Och så blev jag skadad. Och det... Ingen schysst. Nej. Men åh, jag är omringad. Hur hamnade jag här? Jag vet inte. Just det, man kan gå till tentakeln också så skyddar den en eller annan. Shit! Det har jag grisar och grejer. Det är killer bees här nere, Jonas. Ja, du lämnar dem i fred. Nej, vänta, det där är en mygga. Med en typ mygga. En ägg i. Han typ, det var en mygga som bar på ett ägg eller ja, nu kommer hundarna i alla fall. Det kanske var en mygga. Va? Gör dem. Ja, strax i alla fall. Inte än. Nej, men snart. Jag behöver mat. Kan du göra mat åt mig? Ät inte upp det torkade köttet för det ska vi spara till sist. Har du froglegs? Funkar det att göra köttbullar med? Ja, jag tror det. Jag har annars monster meat här. Trött på dina monstermåltider. Det blir köttbullar av, det är ingen fara. Monstrosa måltider. Kan du gå bort från kistan? Mm. Men varför då? Jag gör ju köttbullar åt dig. Ja, jag bara lägger in saker. Ta det lugnt. Pray, pray, pray. Och jag pray for då. Paris. Alla pinnar är tillbaka. Plocka dem. Plocka pinnarna. Ja. Bären där uppe är tillbaka. Nu blir det mörkt, Linus. Tänd elden. Ah, oh shit. Tänd elden. There's not enough time. Tänd elden. Det var en jävla brasa. Det var lite mycket kanske. Nej! Ja, nej! Men Linus. Nej! Chas på henne. Ah, varför nu? Det är fullmåne. Det är därför. Åh! Du hade inte behövt tända elden. Jag måste äta! Ge mig trä! Det finns... Du är i en skog! Kan man hänga grodor? Nej, nu kommer! Maps. Aj! Nu kommer de! På med den. Åh, jag kommer dö! Jag kommer dö! Jag kommer dö! Ge mig trä! Aj! Aj. Nej, jag dog! Ah, dog du? Ja! Fuck det här spelet! Ah, nu kommer alla hundar på mig! Åh! Tur att det är fullmåne då! Spring norrut. Kom här. Jag vet vart du ska. Kom hit. Nej, det finns väl de här Clockwork Bishop här uppe. Jag vet inte om dem. Du, det är värt ett försök. Hörrni grabbar, jag har lite koppar med. Jag ska försöka hanta dem. Det var ett träd. Hoppas att de blir sura på varandra nu. Ja, de slåss. De slåss. Det ja, bra. Spring. Ja, spring. Spring härifrån. Spring härifrån. Du behöver inte vara här längre. Jo, de jagar ju mig. Jag säger till om en sån där biskop dör. Ja, det också. Jag måste ju vara beredd när de dör. Så, nu jagar de inte det. Okej, de lär väl inte äta upp kugghjulen. Kugghjul gjorde ju faktiskt väldigt bra. Du, det brinner! Ja, nej. Det är inte bra. Varför brinner det? Vem brinner? Jag vet inte. Jag ska försöka släcka det. Jag knuffar bort alla saker. Jag gör det. Måste köttet vill jag ha kvar. Det är dag. Har ingen av dem där dött än? Nej, nu. Här. Åh, perfekt. Två kugghjul. Här är ju jättebra ju. Fan, den slaktar dem. Har du hittat någon touchstone? Nej, nu igen. Åh, de här två borde jag väl kunna ta. Det var inte så svårt. Ja, kom här då. Ja, det är du. Det där är en speciell variant. Ah, det är därför. Ja, vad ska jag göra nu? Telltale Heart? Ja, det kanske är bäst. Aj, jag måste inte bli en bäver då. Ja, butterfly wings. Någon... Aj, sluta brindblomma. Han har lite aska också. Okej, okay, ja, det där var en hektisk natt. Du, det är grodor mot grisar. Finns det en grodlor eller något sånt? Ja, ah, det ligger ett par. Alltså vänta, ta inte dem där än. Ja, varför då? Varför skulle jag inte ta dem? Jag hantar dem. Vadå då? Men när du hantade min crockpot så det blev skitmat. Ja, just det. Och hantade den igen så blev det rött. Jag får ta och plocka de här sen. Det är massor av grödor och skit här. Jag får göra ett Telltale Heart. Hur gör man ett Telltale Heart? Survival. Det är lätt. Okej, okay, så. Science Machine tror jag. Så se till att du har jättemycket liv. Det tar 40 HP. Okej. Okay. Hoppas jag inte blir en bäver igen då. Innebär den där. Kommer så. Då kommer jag stänga av det här spelet. Vi har fullt i alla kistor också. Men nu har vi i alla fall massor av kugghjul. Jag har inte ens sett något mer kött här.
Hälften med. Ja, jag ska bara äta den här så jag får tillbaka lite. Ich bin ein Spök. Det var nog kanske inte så bra. Ja, okej. Survival. Telltale Heart. Okej, det är inte så svårt. Så, är du beredd? Här då. Give it to me. Stå still. I am back! Nej, jag är fortfarande bäver! Spring bort, Klas! Åh, jag blir jätteskadad av det här. Jag måste äta trä. Du är ju i en skog. Hur kan det vara svårt? Så. Kolla på mig! I'm going! Jonas, kom och kolla på det här. Vill jag det verkligen? Jag fäller träd som en galning. Ja, ah, perfekt. Jag tror att när den här är uppe igen, då... Shit, kolla hur snabb jag är, bara. Han kan ha träden. Ja. Jag tror att jag blir av med den om jag drar upp mätaren hela vägen. Om vi inte får Tree Guardian efter det här, du. Åh, där kommer ja, han! Där kommer han, ja. Jag kan gnaga honom. Gör nej, det kan jag inte. Jag kommer bli skadad. Okej. Okay. Jag blir galen. Sanity is going down. Åh, det här är inte bra. Varför är du en bäver? Det här är galet. I have a terrible secret. Och det är fullt här inne också. Jag blir på 80. 82, 82, frön och grönsaker och grejer. Och jag blir jagad av den här jäveln. Åh, oh, så mycket saker helt plötsligt. Aj, jag blir skadad av den. Åh, oh, nu har jag noll i sanity. 94, kom igen! 95, 96, 97, 98. 9900, jag är tillbaka! Va? Nej. Nej. Igen. Jag blev dödad av mina spöken. Dina spöken? Mina järnspöken. Och nu kommer Tree Guard här. Oh. Vi skiter i Don't Starve. Nej, det här går ju jättebra för mig. Mm. Varför kan jag inte plocka grönsaker? Call of Duty. Varför kan jag inte plocka grönsaker? Därför jag har allt F4 att spela. Ja, okej. Jag tror att du inte kan göra mer än det. Oh. Rage quit, va? Nu pånar vi noobs. Okej. Okay.